rösten är också i en gammal syriansk julsång. Nu ska ni få höra den på arabiska, arameiska. Och vi har ju naturligtvis Naim Cassis fel. Det är knappt jag kan uttala det. Men han sjunger tillsammans med kyrkokören Shoko Lau Kon. Och sen efter den sången så håller Hans Eriksson en liten annan. Oh,